Tjena boys och välkomna tillbaka till Fatal. Äntligen är vi tillbaka. Och i kvartsfinalen som gäller lägg 1 på min kanal, lägg 2 på i motståndarens kanal. Och motståndaren som jag kommer att möta idag är Arvid aka Boys FIFA. Vet ni inte vem det är, gå och prenumerera på honom. Hans kanal finns i beskrivningen. Men som ni ser i laget så har Carvajal och Navas Tots joinat oss riktigt bra. Jag har spelat FIFA på jättelänge utan jag drog bara en uppvärmningsmatch innan den här matchen. Jag vann dock med 5-2 mot ett lag med Ronaldo och dem, så jag känner mig grymt jävla taggad. Och jag hoppas att ni är grymt jävla taggade också. Om ni är det, glöm inte att supporta videon med att lämna en like, kommentera nedanför om ni tyckte om videon och prenumerera om ni är nya till kanalen. Så hoppar vi in i matchen och ser vem, eller vem, ser hur hans lag ser ut så här helt enkelt. Jag har för mig att han har Podolski, jag har för mig det. Jag är 99,999% säker på att han har Lukas Podolski som på högerkanten. Okej, så här är hans lag som jag sa, Podolski på högerkanten. Han har Aubameyang, Royce, Modric, internationella man of the match, Kroos. Han har Mario Gomez som mittfältare. Det är ett bra lag, det är ett bra lag. Det ser jävligt spännande ut med Mario Gomez på mittfältet faktiskt. Han är ju en nickstark spelare, så kan vara smart tänkt där av Boys FIFA. Hittar David Villa finess. Åh, oh, vilken räddning! Ja, Dempsey släpper ut Iniesta. Iniesta med finessen och räddning igen av hans målvakt. Jävlar! Sicka räddning hans målvakt drar på. Lägg den. Ja, nu då Dempsey. Så chippar vi den. Dempsey och målvakten räddar igen. Ja då Martins, kom igen nu då. Och så går han ut med målet, Martins chippar och det är 1-0. Jajamensan, det är Martins, det är Obafemi Martins, jag vet inte fan, jag glömde av hans namn. 1-0 i alla fall boys, välförtjänt tycker jag. Vi har haft hela matchen, han tappar Martins där, mycket fin chip, 1-0, bojaka. Första halvlek boys, jag tycker vi spelar bra. Så som vi ser, vi har stats, men passningarna är fruktansvärt jävla dåliga. Så de är helt jävla värdelösa. Så vi måste höja snäppet på passningsspelet. Vi får inte tappa bollen lika ofta. Och göra mer mål för helvete. Det står ju bara 1-0. Nej, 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 nej. Kom igen. Hur? Mannen! Vad fan? Alltså, vad? Skojar du med mig? Alltså, Piqué, för i helvete. Vad gör du? Du var ju så jävla långt. Alltså. Oj. Men alltså, kan ni snälla lägga en jävla fucking passning? Åh, vi får i alla fall ett mål. Yes, jag tror det är Parejo eller någonting. Fan vad gött. Alltså jag kan inte göra något. Det laggar så jävla mycket. Alltså det är helt otroligt. Alltså Piqué, vad gör Piqué? Alltså, han är ju fan helt jävla värdelös. Han kollar ju bara på bollen. Så jag får jävla aggressionsproblem på mina backar alltså. Yes! 3-1! Fan, alltså jag är ju fortfarande sur på att vi gav honom ett bortamål alltså. Men Martins, han har varit jävligt bra. Så Martins har varit riktigt jävla bra. Men jag är fortfarande sur att vi gav honom det jävla skitbortamålet alltså. Det kan vara riktigt jävla användbart på honom. I alla fall boys, där slutar matchen. Vi vinner matchen med 3-1. Jag är besviken på tre spelare. Det är Piqué, David Villa och Dempsey. Alltså de gjorde verkligen ingenting den här matchen. Martins helt rätt, 9,4. Han var grym idag. Men i alla fall, vi vinner med 3-1. Tyvärr släpper vi in ett bortamål. Tyvärr var det ett självmål också. Men glöm inte att kolla in Boys FIFAs kanal. Länken är i beskrivningen som sagt. Andra matchen kommer komma på hans kanal. Prenumerera på han, prenumerera på mig om ni är nya till min kanal. Kommentera vad ni tyckte om matchen, gilla. Så ses vi i nästa video, ha det gött boys.